finaste mål i karriären. Jo, men jag menar det, det var mitt enda fina. Jag tycker det var jättefint. Jag gjorde bara skitmål. Det älskar så dåligt om det var avblåst. Vi bara ska kommentera det. Island. Den var rolig. Albert, vi kör som att vi har vunnit tre galet. Det är snyggt. Vi körde på fotbollsspel. Ja, och Zlatan. Jag känner inte det. Här är huvudpersonen, det är Jesus. Det är det han lär mig. Det är Jesus. Och stod för våra synder. Det är han som är hjärtat av alla. Det här är, jag hoppas du läser Albeck, det här är rivet, här finns rivet. Ja, det är det som jag hoppas du läser. Sen kan du läsa också om fotbollssällskapen om du vill. Och jag hoppas, gör allting för ungdomar, det är viktigt. Tack så mycket. Så skänka mig. Du hinner inte läsa den nu, för jag ska in nu. Gör det aldrig. Ja, men inte nu såklart. Du ska läsa den någon gång. Jag lovar. Det måste du göra om du vill ha. Fick du hamna sämst? Nej, det var en dåre. En dåre? Det behövs i backen. Ja, men jag sa inte att det inte behövdes. Jag sa att han var en dåre. Tror du på någonting, eller? Jag tror det finns ett efterliv. Jag tror det finns någonting. Men jag kommer efterträda. Han är där. Han som Jesus, han som dog, han uppstod. Han är inte i graven, han är evigt liv. Men jag måste tro på det i hjärtat. Gör det en chans. Visste du också att Milan har vunnit Champions League 7 gånger? Kommentera.